Vi är tillbaka på Gamescom för dag 2. Och idag öppnar rummet för allmänheten. Så det kommer vara packat med folk. Så då passar vi på att kolla in nytt gaming gear hos våra leverantörer. Först ut är HyperX och deras sprillans nya Cloud 3 Wireless. En uppgradering på ett redan riktigt bra headset, det tackar man inte nej till. 120 timmars batteritid, vinklade 53 mm element, uppgraderad mic och USB-C-dongel. Det här tror jag kommer bli en favorit hos många. Nästa besök är hos Corsair. Och när ni tänker skrivbord så kanske ni tänker en skiva med fyra ben. Corsair, de tänker lite mer än så. Själva skrivbordet i sig är såklart riktigt stabilt med stilren design. Men det som gör det unikt, det är möjligheten att kunna bygga det precis som du vill. Ställningen bakom, det gör att du kan montera armar, hyllor och krokar för att få upp alla dina tillbehör. Och det gör att din gaming setup verkligen kan bli något alldeles extra. Bort från trängseln styr vi stegen mot businessdelen där vi hittar flera av våra leverantörer. Bland annat RIG med sina nya 600 Pro. Helt galet lätta lurar på bara 240 gram utan att behöva kompromissa på funktioner. Möjligheten att vara ansluten både via dongel och Bluetooth samtidigt, det är en väldigt trevlig funktion. Upp till 24 timmars batteritid och en smidig app där du kan ha dina favoritprofiler sparade så man slipper ställa in dem varje gång man byter spel. Nästa möte är Backbone med sina mobilkontroller. Jag kan säga så här att om du är skeptisk till att spela på mobilen så kan de här ändra dina tankar. Riktigt sköna kontroller som finns i både Xbox och PlayStation-utförande. Men framförallt så är deras mjukvara som gör spelupplevelsen på mobil till något helt annat. Den samlar alla dina spel på ett ställe, oavsett om det är mobilappar eller cloud gaming. Det är nästan som att ta konsolen med dig. På tal om headset så finns det något riktigt häftigt hos Asom. Det här är inga vanliga lurar, utan de är speciellt skapade för att urskilja mellan olika ljud. Här fick vi testa hur bra de presterar i ett CSGO-test, där jag skulle reagera så fort jag hörde steps. Men deras riktiga styrka, där ligger i brusreduceringen. Så jag försökte sätta dem på ett ordentligt prov, tog mig med dem till mässan och... ja, de gör verkligen skillnad. Det var allt från andra dagen på Gamescom. Häng med oss imorgon då vi kikar närmare på ännu mera spel.